Hei tids at det er noe parti av Gjerstamal, og vi det som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljonen, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Gjerstamal, og jeg Ferre, at du det å spille på hva det ligger av Gjersta? Altså, man ser at det første som jeg husker om til at det som stendte først og i åpenberingen er at fra første vers og i første kapittel er at åpenbering Jesus Krist som god gav honom til å vise tjeneren søgn og tæl som kjøtt skal hente. Han sendte både enkle søgnen og kunngjørte Johannes tjenere søgn og tæl teknon. Honom som hever vittna om årgods og vittnesbord Jesus Krist. Alt og han sa. Sælder han og leser, og sælder de som høyre profetåret, og værvøyta til som her skriva til tøyene nær. Og så 2 verser træt, etla troi. Johannes til henne tjej samkommer i Asia. Nå er vi til kon og frier fra honom som som vær og som kjemur. Fra henne tjej Antonon og i frammanfyr i hasa til hans herero. Og fra Jesus Kristi. Innom troverda av vittne. Innom frombarne av innom deio. Og herranon iver kongon gjerrarinnar, honom som elskar okkon, og hever lost okkon fra sinton okkara, vi blåa søgnon, og gjørst okkon til kongarøy, til prestar for god, og fægir søgnon, honom er dård, og måttor, og i alt og allar av rammen. Det var hatta som jeg hugsa om å byrja vid, så hette omöjligt väl ägna till att ha som grundaliga under tog som hinne bröven börjar vi öst. Och särskilt att det är personer som här Johannes och så andra bröv kanske vi få nej till att nämna det. Andra bröv som är skriva i personliga från Paulus till Titus eller till Filemon eller til, og så framveis. Ja. Og i alltid at det så, man merker til man leser at det åpenbering Jesus Krist, som god gav honom til å vise tjeneren søgnen til, som kjøtt skal hente. Altså det så avslappende, det ikke tjenere søgnen. Nei. Ikke nærmere sånn. At du ser det på en tannmat. Tog alltid det er så verkligt. Ja. Og som kjøtt skal hente, han sendte både enkle søgnen, og kunngjør Johannes tjenere søgnen til, og i tekno. Honom som er vittne om årgods og vittnesbord Jesus Krist, alt og i han sa. Så han var en god regløyer. Ja. Nu är han gammal, han kommer ut av Patmos som fängja. Ja, alltså jag kan inte säga att det ser från i åpenbaringsna. Men det som är några ting som jag har virkelig talat till mig, 4. och 5. kapitel har talat öjligt till mig. Men jag så alltid kapitlen framan undan som är alltid som är likla år till att det tann och öre hever höjre till som anden säger i samkomnare. Ja. Det alltid är för mycket vi kommande gosser likelen till bei åpenbaringsna och till löve som åpenbaringsna talar om. Ja. Det alltid är gosser, det är öjligt sant. Han tar sig om uppläten öjro. Ja. Tog jag ösnet till att Johannes är i fängelse, nu han är gammal. Det tog jag att sätta mig och sätta det nog ut. Bara att vara gammal kan virka. Är marskande upp av ting och i likamnarna.
Men är då väl att söka Johannes att det som han var kallad till misstänkt att du tek av honom. Alltså, då kunde han få här sig uppenbarelserna. Allt det som hända skuld och halt till det sista. Ja, akkurat. Ja. Och jag har också om mina väckna. Jag blev gammal, jag visste inte att det var så gammal för en kände jag mest att allt det är förra. Men jag har haft mina ytor att som man fick med över haft. Till de sa att något inte brev. Det är helt för att jag var onkor. Att här brev säger mer så nekv. Och det är så, för att läsa hinnebrövna så säger jag det flöjt allt samman. Det blev en halt. Det heter värt det. Och särskilt att jag så kom till att det är att vi måste inte möte och tog det alltid hårdast och så framvägs att det ser uttryckene som kommer. Så och särskilt här och gör en kapitel ändan här att tog vi och gav vi inte kristar för gode. Alltså vi och gav vi inte kristar för gode. Slikare konstateringar alltså som sett och hette är det. Alltså, ta jag var helt unger. Ta hej jag synder av, jag vet inte vad jag säger, missalligt jag korintbrövna. Vi halte av tog att samkomman i Korint blev så negativt omtala. Det var som att det var att han vanliga samkomman som var och till. Men jag måste säga som tog, särskilt Anna Korint. Det är virkelig, alltså, lät något ting upp för mer. Ordentlig, alltså. Här är några likla vers som säger så av metalliga och som alltså förklarar och tydningen av månen och mellan gamla sattmalan och den nya sattmalan. Och här så fyra Korintbrev ju eisne en parstatoja. Särskilt att andra kapitel fyra brev att han naturliga människa till Kristus som antak oss hör till för dorskap och han kan inte göra att han tog vara dömt antalliga. Men en antalliga dömer om allt. Själv är han dömd av ånken till döms spärre här så bärgar. Ja. Mot naturliga människa vill han inte vita avvis ner. En dorskap på fyrta, han kan inte. Och så är det till hit. Men en antalliga dömer om allt. Själv är han dömd av ånken. Ja, akkurat. Han sa det vill själv när en åpenbäring alltså. Ja. Fattar det inte vita gamla. Nej. Till världen. Det som jag också är i samband vi teg Korint var att hade teg livet perfekt så hade du slett inte finnet Korintbrøven. Nej, slett. Nej. Och att säga det här är att kvar är vit av vissla döm om kvar är värre än vit eller tacka det i mittlen. Men hinvägen så kommer vi virkelig att tacka emot lärdomen som Paulus ger och tog att här är några ting som han säger och som han så talar om och skriver om. Ja. Som är öjla närliggande och ödlom samlom. Ungen undantig. Nej, ungen. Nej. Ungen undantig. Och ösnet här, hvis man nu teker det in i nutøyna og det som hender i kjær, til dem møtene i kjær, møtte sørste mye kvalt, og i Betesta. Altså, det var en åpenbering, 4 åpenbering etter. Først var det han selv, Christian Hansen, som var mye kvalt, og altså, det var bare så godt, altså at man, jeg må si at det är så hovaligt att man öjer slökar män som kommer göra det. Att lägga skrifterna ut och byta det rätt upp. Och så sådana vakten tar jag bedlig för upp och det var helt en stantande alltså. Och det var så mycket gott att vi sång en sang. Och jag klarar slett inte att sitta till att de versen här och i 17 Korintbrev kapitel 11 och
Och det kommer lite här att Gussians han tåsar om det här och i nottarvök och i strevi och ströje och allt det här som han nämner och kanske jag ska bara läsa det som vi läs. Det jag var inne i en sån här så viktigt det är att du inte lät näka minka om till dirve. Att kasta inte fra där dirve. Du kan kasta det fra där vid det. Att du blir kritisk mot en person. Han märker det. Och nu ständer han inte på för att snacka med henne. Mhm. Men så vann han och att och han får och beina väg med ören sa han så kom vi för in och få kunna kaffe med. Så kunde vi snacka om tingen. Och hur det fallet ut då. Och ta kom här ser verserna framför mig som jag ska lycka läsa bara i samband med det som du nämnde nu va. Och i 17 Korintierbrev och kapitel 11 och jag måste säga att det är omkant och när mest dig tala så näck som nettopp till låtarna. Toi han säger här att mot ändan av kapitlen han löser såna stroj och sträv och möje vad tjejer så men kan vi nottarvök och i hungre och tosta men kan vi fasta kaltor och nätjen. Och så kommer detta. Att öllon här som här vi det som kvant det ger mer ofri. Omsorgarna för öllon samkomnon. För vajkor och han har sin ever vajkor. Kvar vill valt avstånd och han tar bränner i mer. Ska det rosa mer så ska det rosa mer av vajklaga mun. God och färg herrockara Jesus Krist som signa och i allar över vaid att det likvis och det här och Jesus och Paulus onkat och innar släppa. Han lät onkat och gläppa omsorgarna för det. Ötlån. Samkommentar sig ötlån. Människan kan man gott säga. Det ser man också inte igen. Hur han är i för sin egna följtja. Hur han vill att de må bli frälsta. Ja, man ser tydligt att Paulus har ett öjligt gott samband vi människor. Ja. Alltså, jag har sikkert haft det fætan, altså, i yngre årene, at Paulus er en øyelig strenge personer, og det har galt at leve opp til hans standard, men han er så ærlig seg selv, at det klart og tydelig viser at han er en menneske. Og hvis man så får inn i den neste kapitlen her, i 12. kapittel, så ser man at han finner ikke hver åpenbæringer, men at han er menneske. Så kan han falla för frestingen att han får göra så stora. Ja, visst nu hör vi åpenbäringen. Det är Herren säger. Ja. Ja. Det är han säger. Ja. Och som jag säger, jag vet inte kom till himmel sen. Så det är forskjellige som kan lumpa oss. Ja. Och det gör så inte vi han trygglägga som ett i Kristus. Han är inte avhängig av oss, han trygglägga. Han tryggläggen, han kviler fullt og helt av Kristus, og han ser fullgjørda verste. Og han ser fullkomne tjeneste som han hever, og i det, fire okken. Han så blir fire okken, og halvdant, ja. Det tror det vittnen vårt. Ja. Ja, som det lov så här, och en gång som vi är i åpenberingen, ja. Honom som hever vittna om årgods, och vittnesbörd Jesus Krist, allt och han sa. Alltså, det är så kvillandet, och det är så inte dessa var personerna tar och i hessen tillstånden att få åpenberingar, eller som vi lov så här, att han fick det konstgjort i tecknon, alltså. Johannes, ja. Det sier eisen ølandet om åpenberingsna. Ja, og i tecknon, ja. Och så gänger där efter då det var från honom. Det kunde inte vara något fast då. Och så heter det här att det till hinner tjej samkommer i Asien.
Nei, vi tykker noe frier fra honom som som vær, og som kommer, og fra en tjej anden, og det framman fyrir hasa til hansara og fra Jesus Kristi, hinnom troverda vittna, hinnom frombarne av hinnom deio, og herran iver kongen gjerrarinnar. Honom som elskar okkon, og hever lost okkon fra synden okkara, vi blåa søgnen. Og at det løyer til sånn jeg, altså. Da man kjenner av seg at her rikket ikke tog at jeg må ta seg i handen, eller jeg må fære til hæsa, eller tog at. Og så smelter det sammen på en av veien, da man gjør det. Det er underfullt. Jeg tenkte øyne jo på han sjåen. Filemon. Tror jeg at Filemon, han tid Filemon her, ja. Det bare en kapittel. Ja. Altså, det Paulus skriver, han sier, Paulus fengt Krist Jesus. Og breveren Timotheus til Filemon, elsker jeg vi nokkara, som arbeider sammen vi okkom. Appi og syster okkara, Arkippos som struer sammen vi okkon og samkomna, og i huset tog noen nøye ver vi tikkon og frigjør fra gode fjær okkara, Herren og Jesus Kristi. Altså, hvordan det? Alla togene omgatt ikke det. Og ta i hit ver om rødt, det som ikke som det øyre vera, så ver det omrødt og en sånn, hatt at man var akkurat, ja, så la oss øyde over området, og ikke arvelse. Det det som jeg alltid så øyne standande, tror jeg, at han får slett ikke innan næke her, han sier bare, nei, vi tikkene og frier fra gode fjær, og Herren Jesus Kristi. Og jeg takker gode møgnen, alt vi tar i minnes til, og i bøn og møgnen, vi til at jeg har jo kærløyga tøyen og trunne, og du hever til Herren Jesus, og ødlinn i høyløvå. Og i grunden ber det ikke til, altså, at bare ha kærløyga til Jesus, ta være automatisk til ødlinne, som han skriver her. Tøy er videre åt vi han. Det neka som hever vært tar for seg mer av last, så det nettopp at her anløgjen i Kristus, som omkant må være vekk, middelen tryggvand. Det er sannhet. Jeg leier mest leit her nå som kanskje ikke akkurat hukk som før. Det første 4 årene her. Paulus fengt Krist Jesu. Og han kunne ha sagt at han var fengt til Romverjon. Ja. Han kunne ha sagt at han var fengt av Jøtenen, eller tja Jøtenen. Men nei. Selv om det var Romverjon som sett han i fangsel, ofta kanskje etter jødskare avvisning, men nei, han er ikke fengt herre. Nei. Han er fengt Krist Jesu. Så. Og det sier Øyland ek om hans sjån på tilværende eisene. Eisene ser man ved at når du leser om alt det at man får i jøkken her. Ja. Han nevnte her at mengan i hunkre, ja. Men så den er eisene første. Ja, første. Og man kan si at i hunkre er det ikke sjølvvalgt, men først han er sjølvvalgt. Ja. Og her sier han om seg selv at han er fengt Krist Jesu. Ja. Og ta hever man altså virkelig. Det er, man kan si at man har ferdig rett endan, men det hever man er gods her. At vi øyler sjå til halvt dere vil fengt av omstøvnen. Ja. Som vi lever i, ja, og lever under. Ja. Men for okken som trykker av Jesus som okker er herre og frelsere, så er det ångan til omstøvner som halvt dere fengt. Det er nettopp det av oss som ikke øyer at det var nærkere avskan, og i godsbad. Nei, det eier ikke, men tyverre til måte fleste av nok asene så er det verre for ofte. Men det øyla største sudget her, det er kvart akkurat som året, det bare blir så øyla livant, ja.
at han omtaler seg som fengt Krist Jesus. Tal sier til at han fer allan veien. Ja, altså han vet akkurat som at han som fikk alt et åpenbæra. Hvis han ikke fer allan veien, så skøyklast det øyden og kjøtt. Men fer han allan veien, og vi, Johannes til dømes, så det nek bedre mulig for at det ikke skøyklast. Tog at han sier at det krever ikke noe som god krever. Jeg tror at det kan vi øyne manne, for at løye fram Kristus røyne mot, hatt en dette veldig kapittel, og i 17 Korinthbrev. Ja. Men det rett og fire at han så armeren der Evo, så skulle hoksene tekkere spittlast og ventast fra henne øynfalda troskap mot Kristus. Og det her og har vi haft oss ikke strave. Tog jeg minnes anketøyner og i mån og løyve de menn eller kvinner som jeg har visst av medlemmene jeg har sagt øynfaltast, det ikke noe øynfalt av en sekvand, altså. Men et øynfalt baden av sinne også så lett å få. Det kostar deg og i minne til andans hattene. Det kostar tvære streimer og halka så av dolt, at alle hjertens streimer og god i holdt. Altså, det avmetallet hva og i tannsangren løse værlet her. Mjøgløygene. Ja. Og til at det øynfalt, altså. Det ikke noe som menneskelige vursdommer, et eller annet vi til å gjøre. Det gos vursdommer jo, Jobb sier at øttes herren vursdom. Og han skulle ikke ytla vid. Altså, du første av i øynene så lytte om verset, Jobb 8-8, at du pura være vekk ut og at øttes til vursdommer, så kan sitte på han. Han skulle ikke ytla, som her, til vid. Altså. Og også der østlig av her som var hun, det har vært praktiseret. Akkurat, ja. Altså, det så avmetelig størst, altså. Ja. Ja, du så ofte nevnt det her, Paul, vi berøvende djevåkonsnegg, og det jo pura sannhet, altså. Det helt avmetelig som vi får negg. Det knyter lukkans med alle endene skjermen, nesten. Ja. Som kunne vi skal lese for dere. Ja, her det han sier i Kolossbrevet 2 og vers 8. Så jeg vil at de skulle vite hvordan jeg strøy jeg har for tikkum og for til Laodikea og for alt som ikke har sett annerledes mot i holden. For jeg gjørste at det skulle være trøsta så at det var knytt sammen og i kærløyga. Og nå fram til atlan rykdommen av fotlo vitsvisso, til kunnskap om landet av Gud som Kristus, og i hånden alle skatter vorstansens, og kunnskaperens av finna fjalt. Og dette sier for at ønsken skal dara tikkum ved lokkande tal. Altså, og den åring. Ja, det det så godt at det så tydninga mye eisen for dere. Det fætle som det nekk i heimen. Vi kan si det, men det alle tog verset, annars Paulus ikke skriver til det. Som røyner faktisk få dere borte fra at suttje noe annet enn det som virkelig har tydning. Og her kan, altså, fortsatt kan bruke alt. Kanskje nästan jag vet kan säga det antaste som han brukar till han brukar skrifterna till att röna få och kunna switcha något annat än det som skrifterna väl handlar om. Nettopp. Ja. Så att vi på tamma att han är fokuserad och fokus på för Kristus. Och över några mästliga åringar i rocken själva. Nettopp. Och stroj och okara. Det han sier, dette sier for at ånden skal dara tikkum vi lokkande talo, då om vi så i halten fraværende, jeg tar vi andan og tjatikkum. Og gledes vi a suttja hvordan godt skiljer tjatikkum,
så fast tid i trunn av Kristus. Ans og tid tog hava tidje møte Kristi Jesus i Herren livet såløyes og i hånden. Og være rådfest og lette det kom bytje opp i hånden og stedfest og i trunne ans og tid lært og vekse og i henne vi takkar kjær. Og jeg minnes nettopp at her vers som jeg og mine første tog taler jo mine for Klaksvåg. Og så tog jeg var tidlig med til Kristi Jesus i Herren om livet såles i hånden, og jeg har nekrar så tankar som gjør det meg så godt, og vi får til Sorjar samsmøter, og Liver Thomsen, og Agnes Konans var vi, og de kommer snakka vi med om bara pride, om dette her verset som jeg taler om. Det er kvalitet 4, mye kvalitet, så vi får sår til samsmøter. Og jeg minnes tar hovedtekning av at jeg skulle ha fengt det som jeg fengt, altså til gagen 4, det antallet av løyve, ja, og i Kristus, ja. Og samtidig så satte de mer så nek anna som teget og færre i jøknen som tjona, han som kipar ute, og han som kona heima og mamma til nek bøten, og hvordan det hei arsta seg ut. Og det kan jeg alltid glemme av en atter, til nå at jeg vil nek være heima og i dårdene. Hesse bæge. Ja. Det ta jeg her året vil lade opp i hele andan, så ikke som det. Det er ikke føye for dere ennå mennesker som det. Tøy at ta produserer en snakk og som gjør det som Peter sier, vi vil ikke yrkesløse, vi vil ikke arbeidsløse, men samtidig så kviler vi det. Ja. Og Øystein tar han sier, dette sier for at ånden skal dara tikk om vi lokkende til. Altså, det kan ikke være, altså, for meg tekene så størst, bare til at onker kan skal røyne vi lokkende til, for at det er vekk fra det som du er. Du stender retter i for godt, så nå taler jeg allmänt til lokkende ut, altså. Hvordan områdende det er. At bytja året, og anten gjør det livet. Det er bare her. Det var det som Christian taler om til han, mye kvalt. Så er det mye kvalt. Og i Klaksvåg. Et eller annet så er det. Ja, nå, ja, så er det mye kvalt, ja. Ja. Det her satt av verset her som du nevnte her, ja. Og kjente, en så tid til å tidsi mot Kristus Jesus Herren og livet såles i honom. Og så det man kan spyrja, hvordan tog vi mot honom? Akkurat. Hva var det vi kommer vi? Vi kom vi ångkona. Ångkona, ja. Og mer ångkona vi hadde. Mer kjekt opp for oss, hvor større bør han være. Og han sier at såles skulle vi halde av. Og så tog han om at jeg ble rådfester, og lette en bytje opp i hånden, og så sier han, og stedfesta og i trunne, en så tid lært, og vokse i henne vi takkar gjøre. Og han tåsar om at jeg var stedfest i trunne, og veksa i trunne, ja. Ta det og at det blir oppe det bedre vi, at allit og han blir større. Samstundet som ta vi kom vi ångkene, at minkar oppe det meira, ja. Det trygg anlitt av herrene. Og det ikke nækka som vi kunne produsere, men vi kunne lete at vi ser prosessen som han gjør oss her, at han sier en så tid lært å vokse i henne, altså i trunne, vi takkar gjøre. Jeg hadde vi da nevnt at det ångte før, men det så avmedelig størst at det så einfalt, det så enkelt. Det ikke en avanseret bibelskole som skal til for at vi kunne vekse i trunne. Men det takkar ikke. Det
allt gott om det. Ja, sjåvan. Men vers 6 og 8 og 9, så ikke til at ånden som gjør til ran for det vursdom i håndsins, og fafangtar vittlo, etter arvalære manna, etter badnalærdom i håndsins, og ikke etter Kristus, og så det her, tøy og i hånden bor ødfettling goddomsins likamlige. Og også der hvor han sier at det er, tøy likam ikke akkur tempelet, så er det antan. Likam det som vi så ofta var nevnt, vevnen ikke gjør noen skammar og i tøy, kærlig ikke gods uttelt og gjørst nokkara. Vi har det antan som giv nok med. Og han innsiktlig okkara til endeløsninger deg. Så det kan ikke være bedre. Nei, helt visst. Det helt visst at det er ikke bedre. Men han er øyelig, altså, preciser og i sånne kapitlen der reisende. Ja, det er noe standant. Han tar seg om arvalære og hva var det han sier til ja, nu får jag inte få lägga ner det. Ja, han säger vi visste om i hemsens och fångt av ett arvalära manna efter badna lärdom i hemsens och inte efter Kristus, ja. Och i ändan av kapitlen så nämner han kvärt och det och han säger här i vers 18 att lät onkan rena sierslönna fratik om onkan röjner hetta vi eimjugleika och här ständ eimjugleika i gasarejen. Ja. Och ända enkla durskan vi tar at han tekst vi tar som han ser i sjøen utan grunn, oppblåster av holdlige sinnesøgnen, og heldur ikke fast vi høtte, som alt likame vokst Guds ut ur, hjelper og sammenbundet av lijon og bonden søgnene, og kanskje kan vente lykke etter til det, men lykke lese hvor her, at det til vi Kristus deg fra, og nå nevner han da, badna lærdom i heimsens, hvor leta til ta som til høtte liv i heimen enn sluk på ledge atekon, som til døms heter man nevner, tak ikke, smakk ikke, nem ikke. Hette ta alt atla til øyengar vi har vært nøyt. Alt slukt på og lærdommer manna. Hette vist årfri av visdommer vi sjálvvaltar i durskan og atter eimjukleige gasareion, og ringar vi for likamnon, ikke vi nøkron som æroverst, til ikke til utan at metta holde. Og han sier til vers 9, som jeg lukka vendt atter til, og helt ikke fast vi høtte. Og til Kristus, så sier han, som alt likame vokst Guds ut ur hjelpe og sammanbånd av liven og bånd og søgnen. Det han vil si at Kristus, han satsar opp på samkomna, etla de som bruker året i kyrkjene, det det samme året, ja. Det er mest akkurat det samme, ja. Og det det som han satsar på. Og tog blir det her lukket som einstaklinga. Det man gjør seg selv en øyelig interessant. Og man får folk at han ser, og kanskje enda han får gjørst et par tog på styr tog, en flokk på styr tog, ja. Og det ikke vi, den antallige verleggene gjør, det som Guds omsorgan det som Kristus omsorgan det det som han lagt ner i Paulus, for alle samkomne, og for einstaklingsnån. Ja. Hver jo være valgt overratt, og at det brenner i mer. Ja. Akkurat. Så alt det som ikke hever hetta fokus her, som vi nevnte her, ja, men det er borstespilt, det er tøyer spittla. Ja. Og man stender bare etter bæren her, frustrasjonen og alle møveligen. I stedet for jeg kvila, og i hesten er som Herren hever atle okkom, atle veien i jøkken. Det er nok så løye at det skal være en kvult i hesten her, da man leser så dramatisk om hva det ikke skal være, og hva det skal være. Men da vet vi det ødlund høy som vi da vi gjør menneskelige. At det er det som jeg legger, og det er det som bygger opp. Ja. Og det er akkurat det samme og det andre. Det er det som bygger opp, og det er det jeg legger. Og man må være oppmerksom på forskriftene, som jo er dette livande året, som giver oss, beinløse av honom som elsker oss, og gav seg selv for oss. Ja. Så det er noe som er fullstendig trygt
og godt å lytte av. Vi gjør dette løyve. Selv om det er mange, og kanskje jeg at vi selv vil være middeltorre som i veist, og visste ikke om vi var frelstor, og så framveges. Men ta jeg så at enda fikk vi lære at lette med døypa, så var det akkurat som at alt er for. At han heier lykka som jeg sa knepa mer at du skal ikke lete det døypa, at det er pjøst ikke til man er frelstor. Men nu sørger jeg for en tøytning til heier at være løyen, som Jesus også sier. Lete han være gjørst. For så løs, hva han sier? Sømer sier fullkom alla rattvis. Akkurat, ja. Sømer sier fullkom alla rattvis. Ja. Ja, og dåpsliv talar jo, eller dåpsbåskap, det talar om okra liv herfra og til himmel. Ja, nettopp. Ja. Tøy ligger jo til at vi Kristus er deg fra okra sjalvån. Og fra ætlån tøy som annars helst okra fenga, ja. Akkurat, ja. Akkurat, ja. Men sjåvant det eisen knytt at trunne, altså. Det dåbrottsik var jo saman. Ja. Så eller så. Og alltså det är inte bara som han säger det här att dobren är inte till att oranska halsen så är tidsen borster då. Men det satt med alla en gåvar samvisk och vi går. Ja. Peter säger till han. Ja. Ja. Och allt det är det här i Kristus, ja. Ja. Men tar man är onkor och man stöjes för slukt och man är helt vid att uppenbara det för en dörrarna. Så är det omätliga gott att tøynesal alltså kommer till en nyrstov och inte till att en annan färd till det. Det minns det vi pappa Mojnon, han var den sørste som ble dopter av åkken. Og han var kommet vel opp i ærene da. Og så kom Pat Paulsen ut av Tofter, han var ta i Ronavika. Og snakket han, vi kjør mamma og pappa, og så kom det snakke om det opp, og så sier han vi pappa at jeg var ikke om, det må være kom på tale, pappa var ikke doktor, altså som en tryggvand, ja. At om han ikke innskjer være doktor. Jo, sier pappa. Og så som jeg det skjer mest i det gamle, jeg skal komme selv, sier jeg. Ikke til en annen skjermår, og så ser det ut som om han fikk med. Nei, jeg skal komme selv. Ja. Og jeg klar i til at han sier det bare tog, at han ville se på fra til troppelagen 18 år, at det var en annen som fikk det til det, og ikke til oss. Sjálvvilja. Akkurat, ja. Eller sjálvbøyen. Og jeg minnes da jeg hørte at det her om pappa, så vel det høska i hånden av å være såleis. Det er det som han gjør det for mennesker, altså. Det var nek øyla nek det som ingen annar gjør det. Altså, vi tar og i tøyene. Til dømes hvis nå, en familie var sjuk, eller omkom for sjuk, Jack, så kunne pappa genka mjölka for Jesu folk. Og det var ikke nækka som øynekvar kunne gjøre. Hun ville ikke slippe mjölkene. En fremmand var for en undran av mjölka. Og jeg minnes, han tok meg ofte av vissar, hvordan han tog seg ved kuttnar og spekte der, og det ble stittlar, og akkurat som du sa, at det hadde aldri det som mannen der. Og så var han mjölka, og han la alle tøyna vel fyrir. Hvordan mjölken streima i ned og så synes han fyrir, så illa mjölken, og han synes fyrir, at få han her som når til høyma. Ja. Så han selv om han så ikke har døpter som tryggvann, så hever han og gosser ut til versk som Kristus lov hever. Ja, det er jo ikke vi til å Han var en høylig med vår lukka mye, men det kanskje har haft noe av vin. Jeg en samviskosak, for jeg har en god samvisko. Og ikke lete han noe litt etter som herreningstjen.
Jag får ut den han. Akkurat, ja. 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 Han säger vi kan gott ta det här vi här i en kapitel här och i Kolosserbrevet till han kommer nämligen in på att vi tar vi upp någon. Han säger här att i honom i vers 11 tid eisne omskåren vi omskjering og ikke gjort vi hånden, vi at vera laten ur halslikamnon vi omskjering Kristusar, tankastryka, griven vi honom og i daupnon, som tid eisne opprest og i sama vi honom, vi trunne av kraftgods, som reiste han opp fra hinon deie. Ja. Eisen tikkum som var deg og synd og dikkar og omskarna stand dikkar holden hon, gjør han livande vi honom, han fire gav okkon ödel misbrott okkara, og utstrika i skuldarbrev mot i okkon som vi bovon syne gjekk okkon i måte. Han tog det bort via negla til krossen. Han våpna i tikknenar og valdene og gjør til skammar for eion allra, ta i han av krossen og viste seg som sier herra iver taimon. Låt det tui onkan döma till kon fyra mat eller dräcka eller vi vill inte högt i sol kommer eller sabbat ja. För det är så otroliga grundläggande. Ja. Framsett alltså. Att det kan inte vara just människorna där. Det blir stil. Nej. Nej. Så det människa att leva det för alltid till ett öle knoss och sträv och det är alltid en tindra träd. Då där kom upp på hattna alltså att en hatta träd, att en hatta träd. Då är många det mal. Man bara pösas mer och mer. Ja. Det är motsatt. Det är motsatt. Ja. Men det är året som man säger här han säger att fyra görsta tar skulle vara trösta så det vara knutt samman och kärleka og noa fram til allan rykdom hinar fotlo vits visse til kunnskap om landarmalgods som Kristus. Han vits visse, at det omöjligt. Ja, det så gott. Mottagande. Ja. Peter akkurat fyrir meg var stå nu har vi sitt här och också om Josva här i första kapitlet. Ja, efter att tjänar i Herrens Moses var dejor, säger Herren i Josva, så någon tjänar Moses. Moses tjänar mine dejor, ger till tog nu tid, röjar och fär om Jordan, vi ötlande som följt sig, in i landet som har givet Höjmon och Sjasmon. Och så är det här, först det och i tid sätta fötterna, ger vi ett tikkom, som lovar Moses. Bara att uttrycka ja, först det som man inte sätter fötterna av. Jag har hört ångt i ångt om ett band om att snacka att först stå och inte sätta fötterna att det blir torra. Och hvis vi överför det och ett andaliga och i Nya testamentet så viskar det akkurat så som om att jag står i 2 års tid alltså. Ja. Så sikrar du att du som du täpper för det hvis du inte står ut av lyft. Ja, det är akkurat. Det är liksom till att man öppnar sig näka. Ja. Vi uttryck va. Och det här alltså det är faktiskt knutet samman vi att när som Paulus tåsar om så fotlevits vissna. Ja. Nu är det nog så moderna att säga att det är bättre att vita än att gita. Och det är samma här i andalen höp och vi tryck vad gör det. Akkurat det samma. Det är akkurat det samma. Du först en vits vissa vit trunna. Ja. Och det är akkurat här, det är akkurat som om att du trackar av nytt land och fick kvart fet och stöjer. Det måste. Jag kan inte komma och räcka mig åter. Det finns ju fram här som det som inte har så såst. Det tar ju hon fratte kvinnan som hon inte säger. Att Jesus var färdig in till farseran. Mm. Tack honom. Så hon är väl stig, tror jag stig. Ja, absolut. Ja. In till Jesus. Och han är så dyr och salverna som du omtalar är. Vissar. Och salva i föteransara. Och torska etar vi har så innan. Alltså det sätter allt igång inne. Så här.
hvis vi bare reflekterer oss inte att det tillta. En kvinna som inte säger, som ger det rätta, och som fär till som hon lojtar efter. Fra Jesus. Och här är lärsvänner och Jesus. Och här är hinner farserner. Det är väldigt spännande att det här. Ja. Ja. Alltså akkurat det här som hon letar efter. Och hon hever helt sikkert mest det är inte fördömning från honom. Ja, från honom, ja. Men hon fär så det som hon så letar efter. Fär frihet, sikt hon hever frälst, säger han vi henne. Ja, ja. Og hva kan være sterskere for en menneske enn å høre de årene fra Jesus? At sikten har frelst det. Til at du leit av med, sier Jesus. Setter du alle dem med til det som frelser det. Ja, det er troast i. Men det er ikke færre framme så igjen. At det er at det er ikke år. Det er en kvinna som tar kommer jagande vid til Jesus. Och säger jag att hon driver hår och man tycker nu gör henne och Moses säger hon ska stöjnas och vad säger något ho. Och så han bockar sig bara ner och skriver i hörn. Och så trönjar där av han till han svärar inte. Och så hycker han bara på att och så säger ja, han av tyckon som är 8 sin, han kastade den första stöjn. Och så bockar han sig ner till alltså han är inte vid att göra om det gör det lite. Men så begynner det att röjma, att det är äldste först, det är yngst och sist. Och så ständer hon ansamt vid Jesus. Och han spyr henne bara, kvinna, vär ången och dömt till det. Nej, ången herre. Jag helt inte är dömt till det, färst är och sen inte så långt. Och metalliga kjolsammar situationer. Ja. Hvordan han avvåpnet i det ytla. Og så var frutt lopp for det gåa. Ja. At han var. Så. Han var ikke omkant fra tog på samme måte godt der. Jeg pjøst ikke at jeg sier dette Victor. Lett meg bare si dette vi henne. Nei, det er bare ikke tid. Det var bare slett ikke til. Nei. Han måtte avvåpne til vi tar egnet sin. Han og jeg tykker som 8 sin. Jeg kastet han første stund. Jeg kvar 8 sin, ikke. Nei. Det kommer at til okkur sjálfs at det er så viktig er at vi ikke dømer. Ja. Vi tar ikke vidt å gjøre. Vi tar ikke vidt å gjøre, nei. Okkara tjänast och gånger inte till som han säger här och i Sättna Korint och i 3 kapitlet om tjänast och fördömningar där och tjänast rättvisare. Vi är inte kättla tjäna och i tjänast fördömningar där. Men och i tjänast rättvisare. Alltså tjänast i andan som man nästan kallar det här. Bara att de nämner att det är och så också att man nu finns det vita. Hur allvarligt är det för ur tjänast då? Nej, när kan du säga. Ja, akkurat. Och i tjänast och fördömningar. Alltså hur rävligt ger det er. Och ta fäta man hur han säger det här Romre om hon alltså att han som ger det han är säker och Och tills man dömer andra för det. Och tills man dömer andra för det. Ja. Det är akkurat det. Och han säger här om hur så mycket mer ska ta sig tjänasta antans vara dårta. Hej tjänasta fördömningar när dårta. Så är många mer tjänasta rättvisna ryker dårt och faktiskt är väl han att den gamla sortmalen steintallen där det var en pekefinger som alla pekar emot rockorna. Ja. Och så kommer Kristus. Vad gör han vid pekefingren? Han tar han och spänner han ut av krossen. Så nu är han inte pekefinger. Han har tid till loven av sig. Och uppfyllt han fullt och helt för Jakob.
Så att han pekefinger som vi har fast mot rocken, han venter bort fra oss nu. Akkurat. Och vad det gott. Ja. Jag också är nog nämnt om här var en jag grunde. Skillmauer flög atterlig fra mig kanske men 1 2 3. Och han var avgifter och han gick alltid en möte och han låt och i bön och lite med och det fittor och det pliktofittlande. Han bor här norr som på ett område gör en jacka i Hantela. Och han var en tjänare här som bär mjöl och får skällt in och kardje skoffer och så framvägs. Han bor i Chabochasun som bor i ovanför vägen här. Och till det einaste år i minnes till han mannen. Ta jag anker sig vi han och fortalte ju något kjelt om en annan. Nej, ibland minns på det. Akkurat. Ja. Kvarje affär alltså. För mer var den en otrolig styrk. Och som jag blev väl varvått för. Skalt man var avgifter och lute så ett liv. Ett otroligt verklighetsliv. Och jag är nöjd. Han inte blandade sig på i det som var ringt kör. Nej. Ja. Ja. Är du näka lägga chat på? Nej, jag hade inte. Det har varit så vi alltså att vi må be efter att Herren vill signa det. Ja. Och det gör vi Herren, vi be att man signa det. Till görsten av människan. Det må söka till ondre som vid här. Och det som är framkom året och innan. Om så akar år kanske inte röka, så röka tøyne i år. Og tøyne ante røkker inn at sannføra mennesker om sent og rattvis om dem. Om sent og det tryggfja til, så det kunne være frelst. Og om dem, til hautingen over hesen heim vi dømter. Om rattvise, til du sier, og færre til færger min, og tid rattvis og sådja med ikke møyra. Og herre, kvart vi hatt det var godt sagt av det her. Så hele anden jo senter, og gjørst okkara, som tann og åpenberar Kristus og okk. Velndordaren her. Takk for det, herre. Takk for at han viser færen vid øya. Og takk for at dette en person og god færen, god soneren og god den heilige anden. Og vi nu 8. Vi har hentan underfotlat godt om, som ikke abstrakt og nekran hatt, men som nå en tryggur stavur til okkona kvila, inntil vi kommer heim, og så det som du vera der loik, og i alt og allar over. Takk for det, Herre. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så det her som parten av hjertemål kommende enda, og vi får takke for dere. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære, og selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for det hesfer. Parter av hjertemål som har vært, det kan du finne av YouTube, om du leter av ekte sjønvarsp. Og her som pastoren, han kommer eisen av å være lagt ut her, og han kommer eisen av å sende av Kristelig Kringvarsp. En affær, tusen takk for hesfer.